Vi repade här för något år sedan. Då kände man att det här skulle kunna bli jordens replokal. Och kände bara att det här måste jag göra. Och jag måste också förbjuda in oannonserade artister, oannonserade musikanter på ett opretentiöst sätt. Det häftigaste, det vore att ha en direkt sänd, kanske YouTube-underhållning eller på någon av kanalerna.